Nu är det en liten stund kvar till sändning. Då har jag varit superhårt jobbande. Jag har jagat internet, dagstidningar och försökt kolla så mycket som möjligt för att museet på Land & Fields. Det är ett återuppbyggt jättestort hus här. Allting var borta efter första världskriget, men så byggde man upp det igen. Men trots att jag jobbat så himla hårt så tror jag inte att jag kommer kunna vara med på supermaskinen härifrån Ypern i Belgien. För att uppkopplingen är inte tillräckligt bra. Och nu kan jag inte gå någon annanstans. Men jag är ändå positiv och jag kommer vara med på telefon.